bilen sluta slås. Åh herregud. Jag kunde aldrig ha druckit det där glas champagne igår. Vet du, jag tror att det var falsk champagne. Jag tror att det var rysk. Jag tål inte ryska champagner. Alltså vodka och Trocadero. Herregud. Gunilla, vet du mitt bästa tips till alla kvinnor? Till när man har tråkigt. Du känner så här, nej jag vill inte betala räkningar. Eller vad det kan vara. Då häller du upp ett glas champagne och så gör du det. Titta Maria! Åh vilken snygg inga skåpbilen! Full gas! Ha! Nu kommer jag!